Hej mina vänner. Vi har lite för mycket Husqvarna motorer som vi inte vet något om. Liggandes på hyllan. Så jag har byggt i ordning en motorcykel som man kan testa motorcyklar. Eller motorerna i. Och det här är den första. Det är en Husqvarna 420 automat. Och jag hade igång den. Och så var det så att ettans envägslager var lite dåligt så jag bytte. Men utöver det så är det, ja, den går bra. Den går faktiskt rejält bra. Kommer du sälja bara motorn? Inte resten, alltså bara motorn. Kommer du ut på Tradera. Det här har motor nummer 2085 som är 420 och sen 1116. Nu tar vi vänder på det. Motorn är okej i cylinder, den har inga direkta skador och så. Jag har inte lyft på cylindern så jag vet inget om den. Inget speciellt, ska ha en gummibit där den ramlar bort. Men den verkar gå bra, det är bra krut i den. Jag tror att jag har fått i alla växlar, det är lite svårt, det går så fort. Se om det går igång också.